That's right. 6 personer, bland annat flera medlemmar ifrån det mediedöpta gänget Headshot-ligan eller HSL, har tillsammans och i samförstånd försökt stjäla väskor, klockor och annat gods till ett värde om ett flertal miljoner kronor från en svensk miljardär och hans fru genom att ta sig in i deras bostad, binda dem och hota dem. Hotet framstod som akut för målsägandenas. Detta hände den 19 november 2021 vid Nybrogatan i Stockholm. Polisen kunde gripa dem på bar gärning efter att ha tagit del av rånplanerna genom hemlig övervakning. Klädda som budkillar från DHL var de redo att ta sig in i porten på Östermalm i centrala Stockholm i november 2021. Vad de inte visste var att polisens spanar och insatsstyrkan var på plats i civila bilar på trottoaren utanför företagens adress, men också i trapphuset redo att agera ifall de skulle lyckas ta sig in. Men de misstänkta anade oråd och försökte fly från platsen under spektakulära former. Under biljakten krockade de in i en korsning där 4 personer kunde gripas. Samtidigt slog polisen till mot 4 andra medhjälpare, bland annat en ung kvinna som arbetade för företagaren som personlig assistent och hans sambo. Hon greps i parets bostad där hon var med företagaren. Insatsen var resultatet efter omkring 3 månaders spaning ledd av polisen i Solna. I samband med en ledande kriminell i norra Stockholm avtjänat ett längre fängelsestraff inleddes en riktad insats mot den utpekade ledaren och hans nätverk. Det bedrevs både hemlig avlyssning och spaning och insatsen resulterade enligt polisen till att personer kunde gripas för vapenbrott, men också att andra allvarliga brott kunde avvärjas. Bland annat en sprängning mot en tatueringsstudio i Linköping som kunde förhindras genom synlig polisbevakning enligt polisen. Ett 100-tal polisanställda var inblandade i insatsen över tid. I november 2021 hade misstankarna byggts upp tillräckligt för att komma åt nätverket Kärna, de som var huvudmålet för den hemliga spaningen. Det gjorde att polisens spanar och insatsstyrka var redo när de misstänkta rånarna körde fram till företagarens adress på Östermalm för att ta sig upp till hans bostad och komma åt lyxvaror. Men de hann alltså gripas och först efter det informerades företagaren och hans sambo om brottsplanerna. En annan person som är åtalad har vid samma tid främjat gärningen genom att vänta med en bil på en annan plats i Stockholm för att ta emot tillgripet gods eller på annat sätt bistå med transport efter att rånet genomförts. Det är ingen annan än Di från HSL. Den 8:e personen som står åtalad har den 19 november 2021 och några dagar dessförinnan i Stockholm förmått de övriga att utföra gärningen, alltså anstiftat den. Han är även tillsammans med insidern som jobbar som personlig assistent till miljardären. Enligt polisen var det bara på grund av tillfälliga omständigheter som det inte fanns någon fara för att brottet skulle fullbordas. Om brottet hade fullbordats borde det ha bedömts som grovt eftersom tillgreppet avsåg ett mycket stort värde och eftersom de tilltalade på ett hänsynslöst sätt utnyttjade målsägandenas skyddslösa och utsatta ställning. De åtalade begick respektive gärning med uppsåt. De är i första hand åtalade för försök till grovt rån, medhjälp till förberedelse till grovt rån samt anstiftan av förberedelse till grovt rån. I andra hand för förberedelse till grovt rån, medhjälp till förberedelse till grovt rån samt anstiftan av förberedelse till grovt rån. Samtliga misstänkta nekar till anklagelserna och brotten och riskerar upp till 10 års fängelse. Grupperingen Headshot-ligan eller HSL består av ett antal personer från bland annat Tensta och Järfälla som enligt polisen varit framgångsrika i genomförandet av grova stölder, så kallade smash and grab-kupper. I kupperna skäl de elektronikvaror för miljonbelopp. Kupperna skedde nattetid genom avancerade inbrott med många inblandade och man flyr i stulna bilar.
företrädesvis Audi RS6 eller motsvarande. En av männen som det tidigare funnits långt gångna planer på att mörda kallar vi D. Planerna var ett samarbete mellan det kriminella gängen 24K i Tensta och Rissne-nätverket. Redan innan dess, i slutet av maj 2018, utsattes AB för ett mordförsök. Han blev beskjuten med ett automatvapen från en förbipasserande skåpbil. Några dagar senare, den 5 juni 2018, sköts en annan ledande person i HSL, Chad, igen med samma automatvapen. Chads bror har fällts för ett dubbelmord då 2017 i Kista ledaren för Lejonen, ett gäng från Hässelby, sköts ihjäl bakifrån med flera skott i huvudet inne i en bil tillsammans med en annan man. Under hösten 2018 greps AB för ett mordförsök mot en polis efter en vansinneskörning i Tensta som slutade med att han kraschade med bilen, en Audi RS6. I bilen hittade polisen vapen som kopplades till flera mord och skjutningar men också flera 100 000 kronor i kontanter. Han dömdes senare för grovt vapenbrott. I september 2021 släpptes han från fängelset efter avtjänat straff. En annan medlem kallad Chilenaren åtalades också vid samma tillfälle men frikändes. Han mördades i Jakobsberg i januari 2022 sittandes i en bil. Även en annan ledande person i gänget, Kajen, var på fri fot. Han hade avtjänat ett straff för att tillsammans med flera andra i HSL ha utfört en kupp där 432 mobiler av märket iPhone stals i en nattlig räd mot ett lager. Polisen hade span mot Kajen redan före iPhone-kuppen och filmade förberedelserna i ett garage i Hagalund i västra Stockholm. De tappade dock bort männen när de lämnade garaget. Efter att ha tagit sig in på Swedish Match med hjälp av en hjullastare. Polisen har under hösten 2021 haft spaning mot det kriminella nätverket HSL, Headshot-ligan. Nätverket har historiskt varit inblandade i flera skjutningar, grova vapenbrott och grova stölder. Under spaningen har olika HTM. HTM står för hemliga tvångsmedel, riktas mot medlemmar i grupperingen baserat på olika brottsmisstankar. Genom HTM och spaning så framkom tidigt att grupperingen planerade ett grovt råd mot en privatbostad. Under spaningen så hade gärningsmännen haft minst 6 möten där rånet planerades. Möten har bland annat genomförts på Roslagstullsbackarna. Den senaste veckan innan rånet hade grupperingen möten 14 november, 15 november, 18 november. Slutligen möttes man upp morgonen den 19 november på Klockelundsvägen i Farsta. Vid mötena så har Kajen, AB, Danne, Anstiftaren, Sulle, Aluni och Di deltagit. Aluni, Sulle och Di har inte deltagit i samtliga möten. Vid HTM kopplat till möten så har det framkommit att anstiftarna har kontakt med en, kanske 2 kvinnor som arbetar hos en välbärgad familj på Östermalm. En av dessa tjejer är Insidern. Anstiftarna har tack vare oerhört detaljerad information från Insidern kunnat delge de övriga en mycket detaljerad kartläggning av familjens dörrar, låsrutiner, portkoder, vanor och framförallt en noggrann beskrivning av godsets placering i lägenheten. Klockor, smycken och dyrbara väskor av märket Hermes har varit det tilltänkta bytet. Man har pratat om att man ska tjäna omkring 3-5 miljoner kronor på rånet. Bytet ska delas på 5, men utöver det ska anstiftaren få 100 000 kronor, Sulle 100 000 kronor och Insidern skulle få ett ännu okänt belopp. Vid planeringen har det pratats om att man ska vara 3 eller 4 personer som kliver, det vill säga går in i lägenheten och utför rånet. Man ska maskera sig med DHL-kläder och munskydd och ha med sig ett paket kartong. Man skulle uppge att man medförde paketet till målsäganden, Insidern. Väl inne skulle man frihetsberöva målsägandena och binda dem med silvertejp. Därefter skulle man tillgripa godset. En tydlig uppdelning fanns om vem av gärningsmännen som skulle genomsöka och tillgripa vad i lägenheten. Under planeringen var man väl medveten om att miljardären
var delvis förlamad och satt i rullstol. Gärningsmännen hade också kännedom om att ett barn i 7-årsåldern bor i lägenheten. Tidigt slogs fast att AB, Kajen, Danne skulle gå in i lägenheten och utföra rånen. Men den fjärde klivaren utföraren skulle vara var oklart, men polisen hade hypotesen att Sulle skulle vara med då han var med på flera möten mot slutet och eftersom han vid några tillfällen också uppehållit sig i en fastighet på Klockelundsvägen som Sulle disponerar. Sulle blev den fjärde klivaren utföraren skulle det visa sig. Tidigt i planeringen slog sig fast att Aloni skulle ha rollen som den som tog emot godset efteråt och han skulle avvakta i en grön bil i några kvarter från rånadressen. Efter rånet skulle kläder och rånbyte lämnas till Aloni som skulle köra gods och kläder från platsen utan att dra uppmärksamhet till sig. Den ursprungliga planen innefattade att man skulle komma till brottsplatsen i en stulen Volkswagen Golf som grupperingen hade tillgång till. Golfen tillgreps och placerades i ett garage som grupperingen disponerar i Märsta. Under förberedelseperioden placerade man DHL-kläder i den stulna Volkswagen Golfen. Senare placerade man kartonger, handskar, silvertejp samt 3 stycken telefoner, brottstelefonerna, i den stulna Golfen. Man hade planerat att vänta i en grön bil iklädda DHL-kläderna i området kring Sofiahemmet Valhallavägen. När man sedan skulle få klartecken från insidern skulle man sätta sig i den stulna Golfen och köra fram till Nybrogatan 28B och genomföra rånet. De 3 telefonerna, brottstelefon 1-3, kom senare att användas för kommunikationen under rånet och anträffades hos anstiftaren, brottstelefon 1, Aloni, brottstelefon 3, samt i bilen med de 4 klivarna utförarna, brottstelefon 2, i samband med gripandet. Bortsett från planeringen ovan så har grupperingen varit i området vid några tillfällen. Anstiftaren har vid minst ett tillfälle hämtat insidern efter jobbet, kört hem henne och då pratat med henne. Han ska också enligt uppgift från HTM ha gett henne en telefon särskilt för att kommunicera med honom. Den planerade kommunikationen var tänkt enligt följande. Insidern ger klartecken till anstiftaren. Anstiftaren ger i sin tur klartecken till klivarna, utförarna, på brottstelefon 2. Klivarna och utförarna har samverkan med Aloni på brottstelefon 3 inför överlämning av godset. Vid rånplaneringen har insidern haft en central betydelse för rånets genomförande. Vid planeringsmötet som hölls söndagen den 14 november pratades det om vilka dagar hon jobbade. Anstiftaren berättade att insidern fått nytt schema och skulle jobba måndag och fredag, lördag och söndag kommande vecka. Insiderns schema var helt avgörande för valet av brottsdag. Avslutningsvis tänkte vi nu dela med oss lite av den hemliga övervakningen av männens möten och hur en del av planeringen av detta rån gick till. Så ni får en direkt inblick i hur sådana här saker i verkligheten kan gå till.
Carlos. Amor machen Productions. Amor machen Productions. Vill ni veta mer om HSL Headshot-ligan och fallet, skriv i kommentarerna.